Bjarke Björkskär i Höggeslag. Det är så som de tänker sig så, va? Ja. Och det är inte Bjarke Björkskär och spinner på Höggeslag. Men då hänger Höggeslag under det, men. Nej, det är ju fan inte. Det är mina bud. Det är vad jag sitter och säger mig. Jag tror jag ser vi vill de räcker så. Jag lever en pickad liten koloni av Höggeslag. 8 armar Höggeslag i botten och ner. Han kommer när jag vet inte om det mest men det står i hjörnan här i år. Då kommer man alltså oj. Så sekund faktiskt man ska till land. Några fot nu? Det är på vänster in. Det är ju rätt ja. Han tar blir gjort. Och det tar på injektion där. Nej, det är på injektion. Och så kommer nu. Det är så töljer, det går på en timme här då i det så får man jobb. Ja, Jag klarar inte att bygga. Det är ju faktiskt dejligt fri och gott. Kan man när man kommer? jag ska fast på båten för jag kan inte köra, vet? Nej, så styr det. Jag faktiskt så skit. Han har runt läsa i Josh.